God morgon internet. En sak idag ska handla om hur innovationer faktiskt kan göra världen till en bättre plats på fler sätt än det man trodde från början. Eller lite grann så här. När jag, precis den 25 juli, den dagen jag opererades, så släppte Tesla en kvartalsrapport. Och I den så pratar man naturligtvis om, om bilar och rymden och sådana saker som vi normalt sett förknippar med, med Tesla. Men man pratade givetvis också om solceller och batterier, alltså det arbetet man gör med förnybara energikällor och att, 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 att spara den här energin. Man berättade bland annat att den här PowerWall, alltså det systemet som egentligen är till för hushållsinstallationer, finns nu över, i över 50 000 hem och Det här är ju fantastiskt. Deras soltak däremot, det går inget vidare. Det, det rasar i, i, i installationer och intäkter. Men det beror inte på att det är ute, utan det beror på att konkurrensen är så hård och Tesla har inte riktigt gjort ett bra jobb med att sälja in det där. Men jag tänkte faktiskt fokusera på batterierna. För att när jag nu läste den här rapporten så började jag tänka på det arbete Tesla gör med stora batterier. Jag tror jag har nämnt det innan, att man i Australien har kickat igång någonting som man kallar för the Hornsdale Power Reserve. Och, och Hornsdale är från början en vindkraftverkspark med 99 vindkraftverk tror jag. Och utmaningen med vindkraft, och faktiskt utmaningen med väldigt många av våra förnybara energikällor, det är energy storage. Alltså att, att spara den här energin från en blåsig dag till en mindre blåsig dag, eller från en solig dag till en mindre solig dag. Och det är ju där Teslas batterier verkligen excellerar. Och Då har man ju byggt den här stora batterianläggningen eh, i Australien eh, och den har man nu byggt för, ja det är väl två år sedan nu, jag tror man släppte en rapport när man firade årsdagen av det här och jag tror att det var i januari 2018. Och kort om den här anläggningen först. Och den byggdes alltså på och en halv månad från designstart till drift. Det är som man gör saker i Australien när man släpper loss Tesla. Eh, och den kostade 91 miljoner australiensiska dollar och en australiensisk dollar är ungefär 6,80 nästan 7 och Det här har gått jättebra. Redan första året så drog man in 24 miljoner australiensiska dollar i intäkter. Den kostar 91 miljoner att bygga, man drog in 24 miljoner. Och för den här sortens anläggningar, när vi pratar energiproduktion, det är, eller energisektorn överhuvudtaget. Det är en återbetalningstid som verkar helt fantastisk. Man brukar liksom prata om, om 20-25 år innan man liksom börjar tjäna pengar på det man har byggt. Så det här är bra. Man kan säga också att det är faktiskt i nuläget så är det en, en, ett område där de förnybara energikällorna verkligen excellerar också. Så de är relativt billiga att bygga i förhållande till vad de ger. Men det som är coolt och det som är viktigt med Hornsdale Power Reserve, det är hur mycket pengar man har sparat. För att genom att det här batteriet fungerar på ett helt annat sätt än alla andra tidigare sätt man har försökt använda för att utjämna ström, alltså driften i griden, om vi ska säga så. Så är det här batteriet mycket, mycket snabbare. Det är mycket effektivare. Det kan leverera högre effekt på kortare tid. Man är nere på 250 millisekunder från, från det att det sker ett problem någonstans i nätet till att det här batteriet är uppe i full kapacitet, full leveranskapacitet. Och, sådär. och det här gör att man har stabiliserat att griden på ett sätt som man aldrig har varit i närheten av tidigare. Och, och man har gjort en uträkning nu på hur mycket pengar man har sparat i att, ni vet, säkringar går inte, eh, maskiner förstörs inte av, av spikar eller droppar i, i elnätet och sådär, utan det är mycket stabilare och mycket jämnare. Och, och man har räknat fram att man ligger på nästan 60 miljoner australiensiska dollar. Alltså det här skulle ju betyda, om man, om man lägger till den här den här kostnadsbesparingen till intäkterna, så har ju egentligen det här bygget betalt sig på ett och ett halvt år. Och det är helt mindblowing. Och det här är någonting som vi har jättesvårt för tycker jag när det gäller innovationer. Vi kan liksom någonstans räkna på intäkterna och tycka att wow det här är ju fantastiskt. Men vi glömmer alla de här dolda kostnaderna som finns i de existerande systemen som vi kan liksom som innovationen kan frigöra. Och det bästa exemplet på det som inte har med batterier eller nutid att göra, det har att göra med kylskåpet och den elektriska spisen. Och framförallt tvättmaskinen. Som uppfanns av män, allihopa. Det var män som uppfann de här, män som ville tjäna pengar på att, att eh, automatisera hemmet kan vi väl säga va? Och att, att bygga de här hushållsmaskinerna som, som man faktiskt kallar för Household revolution. Men bonuseffekten blev ju att, att vi frigjorde kvinnors tid. Och på den tiden så var det ju, det var ju bara kvinnor som arbetade hemma och jäkla vad de arbetade. Eh, någon beräkning säger runt 58 timmar i veckan i snitt gick åt till att tvätta och diska och laga mat och bara hålla hemmet på fötter. Det gjorde ju naturligtvis att kvinnorna kunde ju inte gå ut på arbetsmarknaden och jobba ute på, på den öppna arbetsmarknaden. Utan de var bundna till hemmet och så kommer tvättmaskinen och frigör det här. och Idag är man väl nere på någonstans runt 10 runt timmar i arbetstid i hemmen för kvinnor. och Tyvärr ser det helt annorlunda ut för männen vilket fortfarande är en katastrof. Men ni är med på vad jag menar. Giriga män, inom citationstecken, uppfinner maskiner för att tjäna pengar och så blir bonuseffekten en total samhällsrevolution. Och det tycker jag inte vi pratar tillräckligt mycket om. Och vi kan dra det här, som nu när vi pratar om självkörande bilar så tittar vi jättemycket på eventuella kostnader för det här. Vi glömmer bort att det kommer att bli billigare för folk i, i längden att, att transportera sig och sådär, även för min privatekonomi. Men vi tittar inte alls på samhällseffekterna. Alltså om vi förbjöd människor att köra bil idag och bara släppte ut de självkörande bilarna på gatorna. Så hade vägarna kunnat se helt annorlunda ut. Vi kunde plockat ner alla trafikskyltar, vi hade inte behövt några trafiksignaler. Vi hade kunnat krympa stan på ett sätt som gör att vi återvinner dyrbar mark i staden till andra saker. Eh, vi hade inte behövt ha parkeringsplatser i stan. Fan, vi hade inte ens behövt ha parkeringsplatser ute på vår älskade dyrbara åkermark. Utan vi hade kunnat, ja ni är med på vad jag menar. Vi behöver tänka på det här. Alltså allting som, förutom ekonomi och min egen skira vinning, liksom allting som frigörs i form av, av dolda kostnader i det existerande systemet den dagen vi innoverar förbi. Det tycker jag vi ska fundera på över helgen. Det här var en sak idag med mig och, jag och, jag och mig. Vi ses igen på måndag. Hängde det här ihop egentligen? Vi får se. Skriv en kommentar och, och tyck till.